God morgon. Dag 23 på min vandring. Och den näst sista dagen innan jag är i Abisko. Det känns jävligt skönt att nästan vara klar med Kungsleden nu, men det är lite vemodigt att det snart är slut. Att jag inte längre får vakna upp med sån här utsikt. Ströva omkring i sån här landskap. Utan istället ska jag flytta tillbaka till min fyrkantiga låda i stan. Och springa omkring i hamsterhjulet. Som civilisationen kallar för liv. Det är inte riktigt att jag längtar härifrån. Jag skulle gärna ha fortsatt vidare om man bara hade tid. Förbi Abisko, upp till Treriksröset. Upp till Nordkap. Men tyvärr måste jag tillbaka till hamsterhjulet och jobba och betala räkningar och allt sånt. Och nu ska jag dra vidare och njuta av mina två sista dagar här ute på vidderna på Kungsleden. Den sträckan Kätka stugan till Alesjaure har varit riktigt fin. Här är en till av de här meditationsplatserna. Men från bortom fyller något mitt väsen med sitt ursprungsmöjlighet. Nu var det dags ett bad så här på morgonkvisten. Kullen här, över sjön, där ligger Alesjaure stugorna. Väldigt fint belägna. Nu kommer jag ner till Alesjaure stugorna. Väldigt fint belägna. Här går det ju att fuska lite och åka båt till Alesjaures utlopp. Så förbi den här sjön. Men det är bara för sillmjölkar. Vi ska gå. Lite snacks till den här utsikten. Så, då lämnar jag Alesjaure och beger mig mot Abiskojaure. Vi
20 km till Abiskojaure, men jag ska väl bara gå 17. Kommer stanna en bit innan Abiskojaure. Det roligaste skyltsystemet. Jag har gått 50 meter. Så helt plötsligt är det 2 km längre på skyltarna. Här står det 22 på skidleden och på vandringsleden. Och 22 här också. Där uppe står det 20. På listan över hur långa etapperna är så står det också 20. Och se vad som gäller. Lite mindre än halvvägs mellan Alesjaure och Abiskojaure, så finns en raststuga också. Det är ett perfekt ställe att gå in och värma sig lite och vila fötterna. Det är lite småkyligt idag faktiskt. Förstärkningsjackan fick stanna på nu efter pausen innan man fått upp värmen ordentligt. Fortsätter vara väldigt fin natur runt omkring här. Mot bergen där. Det här berget här. Kan vi runda det där borta. Och fortsätta gå i dalen en bit till. Mellan här och Alesjaure är det man kan åka båt längs på sjön.
Här fanns ett litet vindskydd också. Här finns man kan i nödtelefon, tror jag. Nu har lite drygt 1,5 kilometer kvar till raststugan. Raststugan låg en liten bit från leden här. Så jag får gå ner till den. Men det kan det vara värt. Nu har jag nästan exakt 10 kilometer kvar att gå idag. Till en bit innan Abiskojaure, innan var nationalparken började. Det finns någon plats där på som är utmärkt som tältplats på kartan med, jag tror det även fanns dass där. Det känns rätt bättre att sikta på. Och sen har jag cirka 17-18 kilometer kvar att gå imorgon in till Abisko. Så nu är jag bara 27-28 kilometer kvar av Kungsleden. Sen är det klar. Ta en liten vilopaus här, vila fötterna lite. Och sen klampar jag på den sista milen för idag. Långt där borta kommer jag ifrån. Och in förbi de här bergen där ska jag då. Den här sträckan Alesjaure mot Abiskojaure har varit väldigt vacker hittills. Det var redan väldigt fint från Kättkastugan till Alesjaure, men den här biten var nog ännu finare. Lite mer öppet. Vida byar. Nu ska jag upp och fram mellan de här bergen. Rundar det där berget. Och där någonstans är det bara tänkt att slå läger. Jag trodde faktiskt att det skulle vara mycket mer spring här på norra leden än vad det är. Det är ändå visst man träffar mycket mer folk här än vad man gör på den södra delen. Men det är inte så jättemycket ändå. Ibland kanske man träffar, möter två sällskap i timmen, ibland kanske. Jag vet inte, rätt normalt. Ibland blir det lite mer någon timme, men överlag är det inte så jättemycket. Vi är snart förbi passagen mellan de här bergen. Det har varit en jävla jobbig sten i väg här. Man började komma upp. Men nu är jag snart igenom. Ser ut som att nu har jag lite drygt 1,5 kilometer kvar. Till där jag funderade på tälta ikväll. Ser ut som att vi är lite i skogen. Intressant att se hur mycket mygg det är. Men då är det bara att dra upp tältet och spendera kvällen i tältet. Nere bredvid sjön ligger Abiskojaure-stugorna. Jag har fortfarande ingen mottagning och nu är jag på väg ner mot bron här så går jag över floden.
Jag gissar på att jag inte kommer få någon mottagning förrän om några kilometer imorgon. I så fall om jag inte har det nu. Ja, tältet är uppsatt. Jag har varit och hämtat vatten. Tvättat lite sockor. Och ett iskallt fotbad. Nu ska jag tillbaka till tältet och fixa lite kvällsmat, tänkte jag. Här är tältplatsen för kväll. Det är nere i skogen, men jag har inte märkt av så mycket myggen i alla fall. Borde göra upp en eld också om jag skulle vilja det. Tältet uppe, strumpor tvättade och hängda på tork. Nu ska jag ta och laga lite mat. Fotvården klar. Maten står och myser till så här. Jag ska dricka en kopp cappuccino. Ja, då var näst sista dagen slut. Bara en dag kvar. Det är ungefär 17-18 kilometer imorgon. Sen är jag i mål. Då har jag besegrat Kungsleden. Så får man se om man hittar på äventyr efter det här sen. Man får ju bräcka det på något sätt. Gröna bandet kanske. Lite carbonara ikväll. Jag kommer inte sakna frystorkade maten i alla fall. Den är rätt trött på det här laget.